dokumentationssystemet Unicum som används i Helsingborgs skolor och som kan innehålla mycket känsliga uppgifter om enskilda elever har så dålig inloggningssäkerhet att det bryter med personuppgiftslagen. Det anser en jurist på Datainspektionen. Både föräldrar och lärare loggar in i det internetbaserade systemet med vanliga lösenord, vilka alltså bedöms som för lätta att hacka och ta sig förbi för utomstående. Mer om det här går att läsa i dagens tidning.